Yes, välkomna tillbaka till en ny video på våra kanaler där vi möter rätt in i fighten robotar i spelet som heter Generation Zero. Och vi hade i förra avsnittet fick vi ett uppdrag där vi skulle hitta en konvoj, och förmodligen så har vi hittat den här framme. Sluta prata, Joss. Jag skjuter. Vilket jäkla intro. Eller hur? Yes, som jag sa, vi skulle hitta en konvoj. Den här från On the Road to Måsskär från norra Saltholmen. Så vi är på väg ut på udden här, där vi inte har varit. Springa ner hela vägen. Det sitter en gubbe här. Och förmodligen, där har vi det. Road Rage, mission complete. Yay! Oh, en pistol här. Undrar om det är samma som innan. Det bör ju ha varit det. Drop item. Alltså jag vet inte vad jag ska droppa längre. Nej, inte jag heller. Adrenaline shot hade jag så här 40 stycken eller 60 stycken. Droppa det, för det är ju ingenting du behöver egentligen. Oh, en Klauke 17. Uppgradering från min PP Möller. Kör du fortfarande med PP Möller? Ja, i secondary. Allowed. Ja. Jag droppade en sån recoil reduction om du vill ha det i så fall till just det vapnet. Har vi någon field radio? Det är frågan om vi inte ska sätta ut en här borta så vi slipper springa hela vägen tillbaka sen på nuden. Ja, jag har två. Släng ut den här borta då. Vid lastbilen? Ja, eller vad fan, det gör ju inget här typ. Ja. Det är inte så långt sen. Jo, det var det visst, men skitsamma. Vi har kommit halvvägs ut på udden liksom. Nej, har vi en field radio där? Ja, det är bra. Det var fiende här framme med. Oh, spännande. Jajamän. Två i alla fall. De har sett oss. Det måste ju vara någon uppe i skogen eller? Ja, ja, här precis runt hörnet. Två stycken till. Där kommer de. Så kommer en till här nu. Springandes. Okej, det är jättemånga där inne i skogen ser det ut som. Det är någon som träffar mig från skogen. Sluta skjut på mig! Där är du. Nej, ladda om då. Ah, vad nära den kom. Daj. Alltså styrningen är inte den lättaste i det. Nej, det finns en tak också. Du skjuter på lampor, Joss. Din stuga. Shh, jag fick den. Det är en till hund här, vet jag. Roboten dog där borta i skogen. Det ser vi i så. Varför börjar den skjuta på mig? Va? Dig. Det är en till där nere. Va? På vägen typ. Jag måste hiva. Där ja. Måste öka min aim sense, känner jag. Jag tycker den är för snabb hela tiden. Ja. Oh, jag har fått en till skill förresten. Oj. Sätter den där. Enter combat. Oh. Det är lugnt än så länge. Okej, okay, never mind. Jag ser flera stycken. Oh, det är... Oh, de skjuter på oss. De kommer upp här nu. Jajamän. Nu är det intensivt. Är det bullet drop i det här spelet? För det känns inte som att jag träffar någonting på långt håll. Nej, jag håller med dig alltså. Snipen typ träffar ju inte. Nej. Loot 3. Åh, här nere var det. Snyggt. Fan vad de börjar göra ont alltså. Jaha. Åh, har du sett det? Man skjuter ju loss skyddsplåtar från dem. Mm, jag har sett det. Är det någonting mer här borta? Flera stycken. Åh jäklar ja. Aj, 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 aj.
Aj, aj, aj. Sluta nu. Pray and pray. Ja. Snyggt. Var det alldeles, tror vi? Jag hoppas det. En vi postbil. Hoppas det, vi hoppas det. Jag hade faktiskt hoppats på lite mer så här häftig loot. Ja. Nu känns det som att det är samma överallt. Vad hette detta stället först? Ja, vi fick upp någonting. Ser vi det på kartan. Norra Saltholmen Ferry Pier. Färjepyr, okay. Eller på Färjepyr. Färjepyr? Ja. Vi blir norska helt plötsligt. Ja. Vi må vara i färjepyr. Pig, vad sa du? Jag vet inte. Färjepyr. Färjepyr. Och de har fått någon skill. Nice. Jag har 3 skill points, let's go. What? Let's go, som fan. Weapon sway when aiming. Recoil. Make him count. Där ser det ut som att vi kommer till något intressant. Oh, det är en beacon där. Okej. Okay. En sån här mech beacon. Oh, den är nice. Oh, oh. Jag ser ingen. Jag försöker se med min X-ray kikare här. Nej. Nada. Än så länge. Nu ser jag blinkande grejer i alla fall. Vänta. Vänta. Ja, jag ser någon. Saltholmsbron. Jag ser små hundar, 3 stycken minst. All right, jag kollar huset här först bara. Ja. Och här är nog udden fick... kanske, eller? Ja, fick vi någonting. Nej, bara loot här också. Saltholmsbro. Nej, det här var en udde, men det var nog fel udde. Ja, kanske... fler uddar. Okej, de har typ märkt mig. You are all alone. I am not there with you. Oh, jag råkar sätta ut musiken. Ja, man kan inte kasta iväg de räckorna. Nej. Oh, jävlar! Vad långt bort man måste vara från honom. Jajamän, aj, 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 aj. Jag gick ner till 18 år. Hilfe! Damn, vad jag sprängde. Ja, och fick en sån här liten cutscene att du ramlade också. Ja. Jag bara flög iväg. Okej, nu har jag inte några heals på rätt ställe heller, så då måste vi lägga in dem. De där är ju fan livsfarliga. Ja. De är, ja, livsfarliga. Men det är ju konstigt att man inte kan kasta iväg dem, för jag menar, det är ju inte ofta du springer in bland allihopa och lägger ner en sån. Nej, eller hur? Det går ju inte. Du, här är någon annan udde. Oh, kolla! Vi har något stort där ute. Jättetornet. Ja. Det här känns som att det här... Och sen borde jag kunna hacka de här beaconserna, antar jag. Ja, vi hoppas ju det. Yep. Inte för att jag vet vad de ska göra, men det märker vi. En bro. Detta måste ju vara den udden vi skulle till, eller? Ja, det känns som det. Det måste det vara. Men var det måsskärv skulle till, Udde? Det var det inte, va? Nej. Det var det faktiskt inte. Vi har inte alls spelat mycket. I snart en timme nu och det har fortfarande inte blivit ljust. Det blir dag nu, säger jag, men... Det är på väg, ja. Ja. Måsskärv, radarstation. Vart var collectiblen? I den enda hyddan som fanns där. Jajamän, skogstomte.
Känns som att det borde finnas någonting här ute också. Utöver det här. Då. Ja, det känns ju så. Annars är det ju riktigt. Antiklimax har sprungit hela vägen hit. Ja. Men Måsskär känner jag igen. Mm. Samma här. Vi ska se. Jag tror att man springer fortare med kikaren. Tror du? Man låter som en häst när man springer. Du. När du springer vanligt så låter det tut. Låter som nästan man haltar när man springer med den här. Okej, det är ett stenrös ute på udden. Det var det vi skulle hitta ju. Ja. Perfect. Men kan det vara? Han sa på en nearby hill. Det är ju inte nearby någonstans. Nej. Vi hoppas att du klarar det när du kommer ut här. Ja, du låter mig springa, ja. Run in. Galopp. En eldstad här. Nej, du fick inget. Nej, det är inte här. Ja. Och med det antiklimaxet så avslutar vi detta avsnittet av Generation Zero. Glöm inte prenumerera på båda våra kanaler, så får vi tacka så jättemycket för att ni har kollat på denna video. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej. Hej då.